fofinha. Olha aí, Dudu. Tá um ruga, só tô olhando a tchaca de sua. Eu já sei até tomar na minha... Lá, vivi, vivi, vivi. Lala. Men sluta nu sjunga musar. Varför det? Bidde. Ja, jag ska sjunga bidde vidare så. Kida, sjunga den. Rattarna bort i sakerna slog. De äter musar och de är min familj. Katterna slår alla musar här. Maskinpannar har alla skar. Alla katter älskar musar att bajsa. Äck. Att kissa. Äck. Att man är, så är kvinna. Tjockig!